Berätta, varför har du valt just jordens salt som ditt valspråk? Det är ett ord som har följt mig ganska länge, som jag har använt i många sammanhang. Och jag är fascinerad av bilden med saltet som påminner oss om att vi måste ut i samhället och blandas i världen, precis som saltet blandas i maten till exempel. En viktig beståndsdel av livet som saltet är i våra kroppar. Och vi behöver ut i världen. Kyrkan är en del av verkligheten och kyrkans folk ska finnas överallt. Var valet av just jordens salt självklart för dig? Nej, det kan jag inte säga. Det var nästan ingenting som var självklart i den här processen, utan jag började ganska tidigt fundera. Och på ett sätt så kanske det var så att jag inte kom på det, utan jag kom ihåg det. Snarare att det är ett ord som har följt mig. Varför behöver man som biskop ett valspråk? Jag tror det kan vara en bra utgångspunkt och en påminnelse för mig själv som biskop och förhoppningsvis för stiftet och andra människor som en inspirationskälla. Givetvis så kommer inte ett valspråk eller motto att täcka in allt man håller på med och alla aspekter. Men jag tror det är ändå en påminnelse, på något sätt en startpunkt att gå tillbaka till då och då och ta ny sats ifrån. Så saltet ska inte vara kvar i sitt kar utan spridas i hela världen. Men varför behövs saltet överallt? Ja, saltet som salt behövs i maten både av smakskäl och ibland för att konservera. Och det behövs också för att vi människor behöver salt för att kunna fortsätta att leva. Det finns också andra betydelser av saltet som man kan diskutera också utifrån bibelordet. Och vi människor, kyrkans folk, vi kristna, vi behövs i samhället för att räcka liv, för att smaksätta världen. Kanske också för att skydda på samma sätt som saltet skyddar i konservering till exempel. Inte konservering i betydelsen bevara, utan att skydda från förruttnelse och illa luktande resultat till exempel. Så då tror jag att det kan vara en bra jämförelse. Vi behövs överallt. Vi kan inte sitta i kyrkan eller våra tjänsterum och vänta på att människor kommer. Utan jag tror att människor väntar på att vi kommer. Och kyrkan, det är ju alla människor som är aktiva, engagerade medlemmar i vår kyrka. Så kyrkan finns ju redan. Och då tycker jag också det är spännande att Jesus säger inte ni ska vara jordens salt, utan ni är jordens salt. Kyrkan finns redan representerad runt om i vårt samhälle. Nu är vi på gågatan mitt i Lund. Kommer du vara en sån biskop som syns mycket ute? Jag hoppas det. Sen är stiftet stort. Det finns förväntningar på mig att jag ska synas i hela stiftet och det tycker jag är en berättigad förväntan. Och samtidigt är det ju så att om jag vid ett givet tillfälle är i Helsingborg så kan jag inte samtidigt synas i Simrishamn, Karlskrona eller här i Lund. Så jag hoppas kunna vara synlig, men det är just frågan om den här förväntan på min närvaro på olika ställen, hur det påverkar hur man upplever min synlighet. Du finns på bloggar, Twitter och är aktiv i sociala medier. Är det en del av att vara det här saltet? Det tycker jag är ett jättebra sätt att vara det här saltet. Det är ett bra sätt att just kunna finnas på mer än ett ställe samtidigt. Man kan följa mig, man kan läsa mina tankar även om man kanske aldrig har träffat mig. Och även om man inte finns på samma ort som jag för tillfället är på. Och även om man inte tillhör Svenska kyrkan eller Lunds stift, så kan man ändå ta del av mina tankar, reagera och fundera på olika sätt. Som församling då, hur ska man göra och tänka för att bli det här saltet? Jag tror det är viktigt att varje församling ska hitta sin uppgift i sin situation. Församlingarna är olika och människor är olika, förutsättningarna är olika. Och därför går det inte att lägga en mall som passar alla. Utan min roll som biskop blir ju att föra en dialog och samtal med respektive församling och hjälpa församlingarna att hitta sin uppgift. I ditt vapen så har du en lanterna och ett ankare. Varför inte salt? Nej, jag tyckte inte det behövdes. Jag tänkte faktiskt ett tag på om man skulle kunna göra en heraldisk bild av ett saltkar. Men det föll ganska snabbt när jag började föreställa mig hur det skulle se ut. Och då tyckte jag faktiskt att i bibelordet om saltet fortsätter Jesus att säga ni är världens ljus.
Och då tyckte jag det blev en bra koppling med lanternan i vapnet istället, som fortsätter tankegången från saltet. Just det, för formuleringen har du tagit från Bibeln. Den kommer från Matteus evangelium kapitel 5, vers 13 om saltet och vers 14 om ljuset. Finns det någon risk att man kan tolka måttet på ett negativt sätt? Jag tänker att häller man salt på jorden så dör växtligheten, och får vi oss för mycket salt och blir vi sjuka. Ja, och strör man salt i såren så gör det ont. Mm. Jag är alldeles övertygad om att man kan tolka det på fel sätt, om man kan tolka det som väcker ilska. En del människor vill tolka så att det blir fel, och det kommer jag aldrig kunna förhindra. Och så är det alltid. Men det får man i så fall ta i samtal. Om någon missförstår det så får vi ta upp det till diskussion. Jag har tankar på att utveckla det där med saltet också, med andra aspekter på det, och det kommer så småningom. Du funderar aldrig på någon annan krydda? Jo, men det är svårt att hitta bibelord på det då. Vad var det för kryddor? Jag har odlat en del chili hemma och tycker ganska mycket om stark mat. Så att, lite olika chilisorter, men jag tror ändå det skulle bli fel om vi skulle säga att vi är jordens chili. Så att nej, jag tycker saltet är en alldeles utmärkt bild. Förra biskopen i Lunds stift, Antje Jackelén, hon jämförde sig med en vitlökspress. Och du pratar om jordens salt. Är det en mattrend på gång här bland Lunds stifts biskopar? Ja, det kunde det kanske bli. När hon fick frågan inför ärkebiskopsvalet vilket redskap i köket hon är, då tänkte jag på vilket redskap i köket är jag. Men då tänkte jag på köksfläkten. Så i köket vill jag nog vara köksfläkten som suger ut den där unkna luften när man har misslyckats på spisen, så får man börja om och prova en gång till. Använder du mycket chili när du lagar mat själv? Ja, gärna. Särskilt om jag lagar till mig själv. Men det finns ju ofta andra som vill äta av min mat, och det har ju gjort att jag måste ta lite mer hänsyn.